Jag känner inte dig, herr Monster. Men någonting säger mig att du har någonting emot mig. Kan det stämma? Kan det stämma, herr Monster? Ah! God afton, god folk. Godtom och välkommen till en ny alldeles spridlande video på min kanal. Jag heter Tom och nu fortsätter vi med Among the Sleep, Among the Dark. Vad fan heter det? Jag har glömt bort vad det heter. Skitsamma vad det heter. Vi hittade i förra avsnittet, i gårdagens avsnitt alltså, så hittade vi den sista pusselbiten och den smäller vi dit nu. Så, vi får se vad som... Oh. Alright, se här, det är en mamma och en dotter och dottern håller en bok. Den där boken påminner mig väldigt mycket om den boken som fanns i mitt rum, alltså i mitt barnrum då så att säga. Men det verkar ha ett genomgående tema med den här modern och dottern då, då. Men då har vi alltså sista rummet att gå in i nu. Nu så ska vi se vad som händer. Vad är det här för slime? Så riktigt vidrigt ut. Okej. Hallå, vänta. Aha. Intressant. Som ni ser här, mamma sitter och läser någonting för barnet i en bok. Jag kommer lite närmare. Mamma försvinner. Barnet är bara kvar. Till slut är barnet helt själv bara. Precis. Vi hoppar väl ut här och ser vad som händer. Jag är fortfarande, det är så här, vi ska ju leta efter det tredje minnet tror jag det är. Det tredje minnet. Och det ska då finnas här någonstans. Någonstans här inne. Oh, är det ett bibliotek? Vad är det där för ljud som låter? Det låter som att det är ett monster som vill komma och döda mig. Eller någonting. Är det trädmonstret? Är det trädmonstret som är på gång igen? Mm. Jag vet inte. Okej, okay, jag hör det där. Jag vet inte. Okej, vart är monstret? Där är monstret! Spring tillbaks! Så är jag. Okej. Vi kryper. Okej. Det var en start. Det där var en start utan dess like. Så man kan alltså dö i det här spelet. Okej. Eller dö och dö. Man kan få game over i alla fall. Okej. Då testar vi igen. Men hur fan ska jag kunna undvika den? Hur tusan ska jag kunna undvika det där monstret? Jag fattar inte riktigt. För den såg mig igenom. Kan man krypa under? Man kan krypa under, ser ni. Okej. Så om vi kryper, kanske vi klarar oss bättre från den. Jag vill ha koll på monstret först och främst. Jag vill veta vart monstret är så jag har bättre koll. Men kan jag gömma... Kan jag gömma mig så här under, tror ni? Den kommer. Okej. Den kommer ta mig, va? Den kommer ta mig. Är det så? Fudge! Den missar mig! Okej, kan det vara så här? När det blir de här skakningarna, när det blir det här som ni ser på skärmen nu, det kanske inte är att han ser mig, utan det är bara att jag är inom en viss radio från det där monstret. Exakt, jag tror nästan det är så. Okej. Vi kryper efter. Vi gör så, vi följer efter monstret. Okej. Peekaboo. Han gick höger framme, det såg jag. Så om jag springer rätt fram här. Och sen springer jag och lägger mig här under. Vi borde klara oss här i alla fall. Vänta, kan han komma förbi här? Ja, det kan han. Fudge. Okej, håll koll på monstret. Se vad honom. Nej, ingen monster där. Då kliver vi över den här bäcken nu. Den här lilla bäcken springer vi över. Jag hoppas att det inte finns fler utav de här monsterna. För det ställer till besvär i mitt tvååriga... Okej, jag tror jag lägger mig här under. Han är i närheten. Han eller hon, jag vet inte riktigt, jag ska inte hålla på att tjäna folk, så är det bara. Men, jag tänker inte riktigt om det här. Där är du! Lilla vän, kan du bara gå? Kan du försvinna? Ja, gå över där. Snälla, säg att han går över där borta. Det hade gjort mig till en väldigt lycklig tvååring. Okej, vi lubbar. Tralalalala. Okej, vi lägger oss ner igen. Sådär ja. Vart är du? Jag känner inte dig, herr Monster. Och jag tror inte jag vill lära känna dig. Men någonting säger mig att du har någonting emot mig. Kan det stämma? Kan det stämma, herr Monster?
Och det känns som han är bakom mig hela tiden. Han gick ditåt, men jag tror det finns fler här. Alternativt om man kan röra sig väldigt fort. Okej, Lubba. Spräng. Åh, crapadoodle. Lägg dig under här. Lägg dig under. Jag vet inte ens om det är att det här hållet vi ska. Jag hoppas det är det. Okej, det är bara i min fantasi. Där händer inte på riktigt. Där händer verkligen inte på riktigt. Okej, det är någon bakom mig. Det känns som att det är någon bakom mig. Åh, jag lägger mig under sängen. Okej, vi kan komma ut där tror jag. Nej. Fis också. Gå ut där. Nice. Fort. Bort med den här. Bort med den, säger jag. Såja, och så tar vi och öppnar den. Boom. Jag ser minnet där borta. Kan vi stänga den här? Skitsamma, jag stänger inte den. Jajamän, det är nästa minne. Boom. Jag är jättesvårt att bli helt 100% rädd eller ta det seriöst när det är på norska. För norska låter så jävla glad och härlig, Aladdin. Men jag gillar att det är på norska. Okej, då tar vi boken. Tack så mycket. Och du vidskeplige mamma. Då kan vi glida ner här. Då tror vi har, eller tror vi har det tredje minnet. Se så smidigt. Se så, det känns som att det är någon bakom mig. Så, egentligen då, så borde det vara så här att det här minnet, det var ju boken, kommer du ihåg det? Boken som björnen, herr Teddy Björn, läste i mitt rum i första avsnittet. Vi klarade att komma oss väck. Jajamän, vi klarade att komma oss väck. Bra norsk. Ja, jag var också rädd att någonting skulle hända till oss. Jag har aldrig sett något liknande. Jag har inte gjort det, jag har inte heller riktigt sett, varit med om något liknande. Ett barn ska inte måtte uppleva något slikt. Eller hur, jag håller med. Det är helt sjukt att jag måste genomgå allt det här som tvååring. Fattar vilket vilken dramatisk upplevelse. Fast det kanske är saker som alla tvååringar går igenom. Det kommer till att bli så fint när vi är färdiga med allt detta. Då kan vi leka samman hela tiden. Ja! När vi är färdiga med det kan vi leka tillsammans. Det låter jättebra. Skulle du säga någonting? Ska jag ta upp dig? Du vill att jag tar upp dig, eller hur? Ja. Jag vet inte, fast jag gillar ändå att han går själv. Men okej då, han får sitta på min rygg. Okej, då har vi den tredje! Alldeles fantast... Okej, du hoppade av igen. Coolt. Det fantastiska minnet, och det slänger vi in här. Hej då, boken! Och så stänger vi dörren i vanlig ordning. Smask, och så drar vi i spaken, eller i reglaget här. Perfekt! Där ja! Det här betyder alltså att vi bara har... Ja, du är så snäll, herr Björn. Men jag litar inte riktigt 100% på dig. Nej, jag tror det. Jag måste lita på dig. Jajamän, jag plockar upp dig. Så är vi redo att glida vidare på nya spännande äventyr. Men... det får ni se i nästa avsnitt som kommer imorgon klockan 18.00. Så länge om ni vill se någonting annat så kan ni trycka här uppe för att se ett annat skräckspel. Och här nere så kan ni se ett överlevnadsspel som heter Stranded Deep. Ta hand om er så ses ni nästa gång. Ha det bra och ching chong!